det kommer även Eva Andersson upp. Som förra iten så är det Granlöv som egentligen man ser ganska enkelt kan ut och söndags åka lite grann. Se om de två damerna där bakom kan bjuda upp lite färg. Sandra och Eva. Fortfarande bränt Granlund i ensamma i stället som sagt på Granlund är i mål på 7 poäng i alla fall. Andra åker hit igen.